Ja du Theo, det där kunde inte gå bättre. Nu är det bara att dricka upp kaffet och gå hem. Imorgon har demokraterna en kursgård som är pampigare än Harpsund. Ja, jag visste det där. Jag förstår inte varför du var orolig överhuvudtaget. Två saker. Vadå? Allting du sa och allting du gjorde. Mm. Men det där snacket om att han skulle vara deprimerad och lynnig, jag tyckte tvärtom. Jag tyckte han var hur trevlig som helst faktiskt. Jag får inte tala om hans fru, va? Eva. Eva, trevlig. Mycket. Jag tror lynnigheten försvann när han gifte sig med henne. Mm. Ny fru, glad Tom Rydbeck. Precis. Och äntligen i gården vår. Det är fantastiskt. Ja, det är symbios när den är som bäst. Hur då menar du? Jo, hon är bra för honom och han är bra för oss. Ja, precis. Just det. Exakt. Verkligen jättetrevligt. Får jag tacka för middagen? Nej då. Tvärtom. Ja, nej, det är vi som ska tacka. Ja. Ja, och gott var det också. Ja. Jajamensan. Ja, jag är verkligen ledsen att jag inte kan följa med. Tysklands största till någon så. Oj. Ja, visst. Det har varit utsålt i flera månader så ja, jag hade verkligen tur som fick tag på en biljett. Mm. Mm. Ja, men ha det så trevligt på Rotary-mötet. Ja, detsamma. Mm. Så ses vi senare sen. Ja. Och titta, där är en taxi. Ja, ses. Ja, om ingen ska ha något mer så vi ses vi imorgon bitti igen för att skriva på alla papper om donationen. Ja, just det. Apropå det. Ni har kanske en kopia så att jag kan läsa igenom innan vi skriver. Ja, självklart. Ja, den har jag ju inte på mig faktiskt. Men jag har den på kontoret så att det är bara tvärs över gatan. Så jag är tillbaka om 2 sekunder bara. Ett litet ögonblick bara. Nej. Ja. Hej där. Hej där. Hur går det för dig? Jo, för katten. Det går som på räls. Jag ska bara hämta ett papper här. Du glömmer väl inte bort att du ska läsa igenom den där debattartikeln och godkänna den innan jag mejlar iväg? Nej. Visst, absolut. Absolut. Men du måste komma ihåg det, Theo, därför att jag har äntligen fått till den där dejten med han som tydligen är helt perfekt för mig. Perfekt? Ja, nej, men det är en hemsida som har räknat ut att vi är matchmake, så att... Ja, fast vi har ju aldrig träffats, men det... Så jag vet inte, men det blir nog bra. Nej. Så du får skynda dig tillbaka. Just det, jag är tillbaka om en liten stund. Har inte jag hört det där förut? Nej, men jag ska ju bara över gatan. 2 sekunder, tillbaka. Ursäkta, Eva Rydbeck. Vilket rum bor hon på? Rum 109, men jag tror att hon är ute nu. Ja, det är bra. Fortsätt att tro det. Har det hänt något eller? Nej. Här händer nästan ingenting. Här var den så där. Tack. Nej, tiden går. Jag tror att jag går hem och knyter mig faktiskt. Och du skulle väl till Rotary, herregud. Det kan ju vara lite nesligt att komma för sent. Hörrni, jag gör som du. TV på rummet och en tidig kväll för mig också. Nej, varför det? Ja, om man säger så här. Om man sett Brunhilde dö en gång i 20 minuter så räcker det. Jag brukar köra med det där för att komma undan gräl. Ja. Jag har inte varit medlem i Rotary sedan 99. Men jag tycker ju att det är väldigt viktigt att man liksom håller fast vid sina ideal så att säga. Jag brukar säga så här att en gång medlem, alltid medlem. Precis som i maffian. Fast positivt naturligtvis, det är klart. Theo, ja. Tom är trött, du vill gå på rummet. Ja. Är det något fel med det eller? Absolut inte, nej då. Jag bara tycker att, hörni, vi gör så här. Vi slår oss ner igen och så har vi lite mysigt, va? Varsågod, slå ner. Ja. Ett litet ögonblick så kommer jag tillbaka. 2 sekunder bara. Hejsan.
Förlåt mig, vad är det för nummer till hit här? Hit? Ja, just det. Går det inte bra att prata direkt med mig? Jo, absolut. Förlåt mig. Det är självklart. Det är bara att jag ska ringa upp till ett rum här och det är ganska viktigt kan man säga. Okej, ja. Slå 4594 och så rumsnumret. Ett ögonblick. 45, vad ska du säga? 94. 94 och rumsnumret. Tack. Precis. Då så tackar jag för det. Ja, är det Eva Rydbeck? Ja, det här var från receptionen. Jajamensan, mitt namn är Ernst Riesenschnauzer. Ja, vi står här i receptionen här och det är nämligen så här att vi har fått ett litet dubbelbokningsproblem. Så ni ska faktiskt flytta. Det är utanför stan. Det heter Hotell Flandern. Så att om ni är bara härifrån om 10 minuter så är vi jätteglada och tacksamma. Nu måste jag ta kön här, det bara växer och växer. Just det, tack så mycket. 10 minuter så har vi. Tack. Ja, du ringde. Ja, just det. Det gick jättefint med... Nej. Ja, så den ringde också, ja. Just det. Nej, jag har ångrat mig faktiskt. Men tack i alla fall. Nej, men jag satt och jobbade här och så... dog datorn helt plötsligt. Nej, visst. Det är jättekonstigt. Den bara tvärdog. Så att jag måste tyvärr vänta tills den är igång igen. Ja. Ja, du vill komma hit och hämta mig. Ja, ja. Och du vet var jag jobbar. Jaha. Och det skrev jag. Ja, just det. Du är jätteintresserad av politik också, precis som jag. Nej, men vad fint. Nej, men absolut. Kom hit så bjuder jag på något. Ja, jättebra. Tack. Hej. Fan. Ja. Vad pratar ni om? Och vi sa precis att det har varit en trevlig kväll och att vi kanske båda två känner att det är dags att dra sig tillbaka. Ja, vad trevligt. Ja, fast det går inte tyvärr. Men det går inte? Nej, de håller på att reparera. Det är mycket radon här. Väldigt mycket radon. Jag gick förbi receptionen och de sa att det är fullt med radon. Så att de ska bara, ingen får gå och lägga sig innan de har fått ner gränsvärdena helt enkelt. Vad fan är det? Gin och tonic! Utmärkt idé. Toppen idé. Alltså, vad säger du? När drack man en gin och tonic senast? Ja, men du säger att jag inte är särskilt förtjust i gin och tonic. Jaså? Nej, det är väl många som säger det. Men då har de ju inte varit här. Nej, här gör de en fantastisk gin och tonic. Det är bara underbart. Nej, de har lite gin och sen så blandar de ut det med tonic. Så att, 3 bamsegroggar. Kommer strax, 2 sekunder. Förlåt mig, får jag beställa 3 gin och tonic, tack. Och ganska fort. Det är något av ett nödläge, så... Fylla på. Och strunta med frukten där bara. Vad i helvete håller du på med? Hela den här kvällen har gått perfekt. Ska du förstöra den? Jag? Det är ju hans fru för fan. Vad fan är det med henne då? Hon är i alla fall inte på operan. Hon är uppe på rummet med en älskare. Ja visst. Du förstår att det kommer inte lätta upp hans humör direkt om han kommer upp och märker att det... Vad de håller på med. Jag har en plan. Nu gör vi så här. Du går in med groggarna och sen går jag upp och kollar hur långt de har hunnit. Eller, ja, hur det går för dem. Då så. Grogg och kalas. Ja, nu förstår jag ingenting. Jag vet inte vad som har hänt, men det måste ha blivit något missförstånd. Vi har inte dubbelbokat någonting. Nähä, så ni vill inte flytta på oss till Hotell Flandern? Flandern? Ja. Jag är jätteledsen, men jag vet inte vem ni har pratat med. Nej, men då tycker jag vi börjar med att du tar reda på det, så kan vi fortsätta här inne. Tack. Uff, ja, jag är lite trött, ja. Kila vill lägga mig, ja. Godnatt, godnatt. Nu ska vi se. Ja, här ser du. Titta! Hoppas han blir glad. Ja, det är klart han blir. Ja, de gillar överraskningar, han älskar dem. Behöver du hjälp? Nej då, tack. Det går bra. Jag hade kortet upp och ner bara, så att nu ska det funka. Fast det är nycklar. Ja, precis. Ja, jag är i alla fall inte trött längre, så att det... Ja. Nej, jag sa att jag sa just här att jag är inte trött längre. Så det är fint. Så att du kan väl ta och kila och lägga det, älskling, så kommer jag sen. Hej. Ja, du vet hur de är. Vem var det där?
Ja? Room service. Tack, du kan ställa dig utanför. Nej, det går inte. Jag måste lämna det personligt. Tack, vi hämtar det sen. Ja. Ja, vad håller du på med? Jag måste gå nu. Kristoffer är här när som helst. Jo, det var så att det uppkom en liten sak här, så att... Kan vi ta det där imorgon, tror du? Vadå, du menar om du kan ge kommentarer på artikeln innan den går i tryck efter att den har gått i tryck? Just precis. Sitt kvar, så kom jag om 2 sekunder någonting. Så gör vi. Stopp där. Förlåt mig. Får jag fråga, var ska det här? En Rydbäck. Jäveln. Jaha, Rydbäck, ja just det. Ja, det är jag faktiskt. Är inte du han politiken? Nej, det är det inte. Det är absolut inte. Det är många som förväxlar oss. Det är det faktiskt. Vi är ju lite lika. Ja, det är jag. Fast idag är här inkognito. Av säkerhetsskäl. Folk är så tokiga så de kan göra vad som helst. Så att, ibland får jag kalla mig för Pocahontas och ibland blir det Mimmi Pigg. Och idag är det just Rydbäck som är gällande namn. Får jag fråga, har jag beställt något annat? Beställt något mer. Folk beställer så mycket konstiga saker. Så att, och är det så beställt några konstiga saker så finns jag där nere. Så att det är bara att komma ner då så finns jag. Så kan ni vända vagnet så. Rydbäck. Är det klart? Tack. Jan-Erik, missförstå mig rätt nu. Det har varit en jättetrevlig kväll och jag har jättegott med en drink. Men jag tror att jag måste lägga mig nu. Jag är ju ingen stor förespråkare av sprit och det vet ni. Ja, det är ju ett av skälen till att jag ger er gården. Så att ni delar ju mina värderingar. Absolut. Och du har ju helt rätt. Ett stilla leverne. Det är A och O. Därför tycker jag att vi drar ett streck här nu. Så syns vi imorgon. Party! Theo, för fan, du sa att du skulle få ut dem. Ja, men jag vet, jag försökte ju. Men de öppnar ju inte. De håller säkert på med saker. Jag skiter i vad de gör. Vi framstår ju som idioter här. Idioter som tycker väldigt mycket om alkohol. Ja, visst. Men försök igen då. Ja, och du tror inte att du skulle kunna försöka igen? För att det är en grej jag måste dra med Lin. Det är nej, jag gör det. Jag försöker igen. Ja? Room service. Nu går vi inte för ni kommer och öppnar. Men bra. Då beställer 2 flaskor champagne för över en timme sedan. Theo. Jag vill bara att du ska veta att jag vet. Vet du? Opera. Världens sämsta lögn. Ja, jag har faktiskt använt den vid något tillfälle själv. Jag är inte på något sätt på det viset alltså. Inte alls. Utan jag vill bara säga att Tom sitter där nere. Han är dödstrött. Han vill inget annat än att sova. Och jag kan tala om att jag tänker faktiskt låta dem göra det. Men sitter han där nere? Du kan inte släppa upp honom. Oh, snälla Theo, hjälp mig. Bara en liten stund. Vi är inte riktigt klara än. Nej, men vad är... Ge oss en halvtimme till, max. Du ska veta att jag kommer verkligen att uppskatta det här. Verkligen. Åh, vad fina. Det är mina favoritblommor. Tack snälla, Kristoffer. Åh, det var verkligen för mycket. Jag tänkte att du kunde få vänta här så länge. Min chef, Theo Rosén, jag vet inte om du vet vem det är. Jo. Ja, nej men det är klart att du vet det. Du röstar ju på Demokraterna. Det var ju ett av de kraven jag faktiskt hade. Men sätt dig. Vad roligt. Va? Att vi vet så mycket om varandra fast vi aldrig riktigt har träffats. Nej, Theo Rosén sitter i ett jättemycket viktigt möte. Och nu har förhandlingarna dragit ut lite på tiden så att jag måste tyvärr vänta på honom. Men då, förstår du, lägger Värmlandsdistriktet in en motion helt oväntat om att ordförandeskapet istället skulle alternera mellan landsdelarna. Och på det sättet fick vi den organisation som vi har än idag. Ja, det är intressant. Ja. Det var mycket jag inte kände till där. Nej, visst, ibland tänker man ju inte på allt spännande som har hänt tidigare. Men utan historia, ingen nutid, som jag brukar säga.
Nej. Då har vi bara kommit till 20-talet. För när 30-talet sen hade sin början, då kommer vi till det som ligger mig väldigt varmt i hjärtat. Stora epok. Vi hade ju Doris Lundin som kom ju från Skåne. Vi hade... Ursäkta mig. Ja. Det är jag. Titta inte nu. Det är... Nej. Just det. Spring runt. Jag ville bara kolla var ni var. Och här satt ni ju. Ja, visst. Här har vi varit hela kvällen. Har vi kul? Nej, hörni. Jag är ledsen, men jag känner verkligen att kvällen är över för mig. Det skålar vi på. Skål, skål, skål. De vägrar att de vill ha en halvtimme till. Jag sätter på en film här då medan du väntar. En intervju med Theo inför en riksstämma. Kan ju vara kul om man är lite intresserad av politik, och det är ju du. Va? Nej, men vad härligt. Underbart. Om du tittar lite på det här då, så ses vi sen. Hej. Nej, jag tycker vi tar botten upp, va? Där är det ju. Ja, det var 2 flaskor till beställt i Rydbäck. Jaha. Som man har beställt ännu mer. Men vi skriver upp det på 109 också. Varför sätter ni upp det på mitt rum? Nej, på Rydbäcks. Ja, men det är ju jag som är Rydbäck. Ja, nej. Jag tycker det är väl inget att knussla med. Korka upp här nu. Vi tar några flaskor till. Det är som min pappa, han brukar säga att slå upp en flaska till. Det är någon som rör sig i hörnet. Snälla Theo, svara någon gång. Nu sitter mannen som är nästan för perfekt för mig och väntar. Och jag känner mig som en jäkla idiot. Han har till och med köpt biljetter till en opera som jag har påstått att jag är min favoritopera. Du måste komma hit nu och godkänna artikeln. Har den fortfarande inte kommit? Ja, nu har vi beställt 2 gånger om. Ja, jag går och kollar i baren. Okej. Okay. Jag orkar inte mer. Jag sa just inte vad du håller på med. Jag sa Superman-bordet. Får vi skriva på något jag inte vill? Jag inte får dricka så här arbete. Ja, nej, men det håller jag verkligen med om. Det där tycker jag vi ska prata om. Jag ska inte prata, jag måste gå och lägga mig. Men vi går in i ett annat rum så länge. Hej! Vad attan gör du här? Jag trodde du satt på kansliet och jobbade lite grann. Men du kanske är här bara för att säga att du har jobbat klart. Ja, får jag presentera herrarna. Det här är direktör Tom Rydbäck, alltså som är gift då med fru Rydbäck, således hennes man, så att vi klarar ut det. Och det här, det är Anders Falhammar som jobbar under mig, eller på mig, eller med mig på kansliet, Demokraterna. Du var sosse, Kenneth. Kenneth? Kenneth är min assistent. Fy fan, chefens fru. Jag tror det bästa om alla jag möter, och jag har som princip att aldrig gömma något för någon. Det här är naturligtvis ingenting man har valt, utan det är ju en egenskap som man måste ha för att man ska kunna uppnå den position som jag har uppnått. Om jag ska vara helt ärlig så är en man helt utan fördomar. Ja, jag vet att när man ser honom sådär på tv så kan han verka så himla lugn och normal. Men det är han inte riktigt, så att jag tänkte att jag ska bara springa över med lite papper till honom, så jag är säker på att han får det, så kan du och jag gå sen. Börjar bli lite sent. Nej, nej, gud, vi har ju gott om tid. Det är ingen fara, det här är lugnt. Det hinner vi. Har du sett när han pratar om familjefrågor? 3 gånger. Det tar 2 sekunder. Jag ska bara över gatan. Hej. Du, tack för att du täckte upp för mig där inne. Jag blev helt ställd. Tacka inte. Nu är det så här. Jag vill inte vara med om det här längre. Ni får bort härifrån helt enkelt. Snälla, bara en kvart. Och du, Eva hälsar att du får gärna vara med om du vill. Vad säger du, människa? Jag är faktiskt en respektabel person. Vad är problemet? Tom gjorde ju samma sak förra året ute på den där kursgården. Förlåt mig? Ja, när Eva fyllde 50. På hennes födelsedag? Mot en snuskummen. Va? Nu är det så här. Nu får ni faktiskt ta och palla det härifrån. Jag ger er exakt 5 minuter. Är det uppfattat? Theo? Ja.
Vet du hur många gånger jag försökt att ringa dig nu? Kära Lin, det är bara, jag ska bara göra en liten sak. 2 sekunder. Du, absolut. Ta 2,5 timmar om du vill. Ja, snälla. Det finns väl fler pojkvänner, eller? Ja. Lita på mig. Två sekunder bara. Sover han? Ja, eller så har han däckat. Gränsen är ju hårfin. Men hur? Ja, alkohol kan ju vara en förklaring. Kom. Ja. Så det var det här som du var tvungen att göra innan du läste min text? Absolut inte, Lin. Det var nämligen så att vi skulle ju ha pappret också. Jag förklarar sen. Kom igen. Ja. Ursäkta. Ja? Ni kan inte lämna er en kompis sovande så här. Nej. Precis. Vi ska ta upp på hans rum. Men tack i alla fall. Så. Så. Jag är lite trött bara. Så. Nu struntar vi här nu på. Är du säker på att de har gått nu då? Ja då, visst. Stå still, gubbjävel. Det kunde man ge sig fan på när man såg den där kossan till fru, vet att han skulle vara likadan. Otrogen va? Om det där svinet hade varit vaken den minsta sekund skulle jag titta in i ögonen på honom så skulle jag säga att det... Grattis på födelsedagen. Om jag känner att jag är kompetent nog att klara det här arbetet. Förlåt mig. Jag hade vid bråttom på. Jag är så himla känslig i armhålan. Förlåt mig. Så. Förlåt. Jag vill svara ja på den frågan.